Det slocknade. Bron slocknade. Saga Norén, länskrim. Københavns politi. Två kvinnor mördade med ett års mellanrum. Styckade och ihopsatta mitt på Öresundsbron. Ligger hon i Sverige eller Danmark? Det är en. Ursäkta dramatiken. Det är svårt att tränga igenom mediebruset idag. Kvinnorna på bron är alltså bara början. Bron är en ganska annorlunda krimserie. 10 timmar. Med ett väldigt långt fall. Som har många vändningar. Saga Norén, länskrim Malmö. Jag har en Cadillac med en kille och en bomb i garaget. Är det en svart eskalade? Ja, hur så? De är inblandade i ett dubbelmord i natt. Killen också? Tror ni han försöker ta livet av sig? Jag tror inte han har med saken att göra alls, men vi ska fråga honom. Sen är bron också någon slags vision av en region där Malmö och Köpenhamn ingår. Som hänger ihop. Där man förstår varandra. Vissa pratar danska, vissa pratar svenska, men man förstår varandra och det finns en bro i mitten. Det hänger ihop, det ser likadant ut ungefär på båda sidor. Och det är spännande tycker jag. Du, vad heter du? Martin. Mer? Rode. Ro? R-O-H-D-E. Kan du legitimera dig? Författarna här i det här tillfället, att man laver ett samarbete mellan två olika länder. Att de selvfølgelig ikke kan komme udenom de forskelligheder og de forskelle og de ens punkt, vi har. Så jeg vil sige, at man nok opdager, hvor stor forskel der er på, hvordan man arbejder i svensk politi og hvordan man arbejder i dansk politi. Den orange streg, som Lid lå på. Ja. Jeg ved godt, at vi diskuterede, hvor hun lå præcis, men... Her er koordinaterne for landsgrænsen mellem Sverige og Danmark. Den ene halvdel den ligger i Sverige, og den anden halvdel den ligger i Danmark. Nærmest på millimeter. Vil du veta alt om det der strecket? Gry, ta färgprover. Vi kanske kan spåra färgen. Strømløs på bron, halva kroppar, en av de politiker. Vi kommer att ha ögonen på oss. Fordi nu ved jeg, at dansk politi har læst historien. Jeg ved, at svensk politi har læst historien. Og man kan sige, at de har jo ligesom sagt god for det her. Også god for forskellighederne. I hvordan man som politikreds handler, og hvordan man gør, og hvad for nogle regler har man internt. Og sådan noget, ikke? Så jeg kan forestille mig, at efter mit møde med dansk politi inde på politigården, at de kan godt lide den historie, vi har gang i her. De kan godt lide den lidt forskel, eller den store forskel, hvis man kan sige sådan, der er mellem, hvordan dansk politi er. Personligt, også internt. Jeg har talat med kollegorna i København. Ni jobbar tillsammans med dödsfallen på bron. Här är uppgifter om vilka rättigheter ni har i respektive land. Jag vet vad som gäller för mig i Danmark. Ja, vad bra. Hur känns samarbetet med den danska polisen? Nej, men det går bra. Jag tror att de verkar inte helt ovana vid det. Alltså, om man är polis i Malmö så har man ju med Köpenhamn att göra direkt eller indirekt. Men det här är ju en väldigt tillspetsad och väldigt speciell situation. Men nej, problemet är ju inte samarbetet, det är det inte. Utan det är ju brottets vidd och att det eskalerar hela tiden. Men det är ju inget problem med samarbete. En fed bil du har. Jaha. Tjänar gott svensk politi. Nej, vi tjänar vi som ni gör i Danmark. Stadigvägen en fed bil. Du kan ju inte dra en slutledning om vad jag tjänar baserat på vilken bil jag har. Kan jag inte? Nej. Jag kan ju ha fått den. Ärvt den. Sparat eller lånat till den. Jag hoppas verkligen att du är bättre på att dra slutledningar när vi arbetar tillsammans. Ja, min karaktär heter Saga Norén, länskrim Malmö. Hon är polis. Ensamstående. Otroligt duktig på sitt jobb. Hängiven. Och... galet noggrann och lever bara för sitt jobb, kan jag säga. Vad jobbar du med? Polis. Länskrim Malmö. Vad vill du att jag ska gå? Vill du stanna? Hon är, vad ska man säga, inte... Hon är tillräckligt normal för att kunna ha ett jobb, men har samtidigt en social kompetens som är väldigt underutvecklad, kan man säga.
Och det var ett väldigt konstigt att sätta sig in i. Att sätta sig in i en roll som inte kan läsa sociala koder eller förstå saker som sägs mellan orden eller förstå ironi och så. Det här är Mattie Rue från Köpenhamnspolisen. Han har blivit utslängd av sin fru så att han ska sova här i natt. Det här är Anton, vi ligger med varandra ibland. Hej. Hej. Jag läste böcker om människor som har liknande problem som Saga. Och sen så provade jag också att gå ut på stan och vara som Saga är. Alltså att det blir väldigt tydligt då, om jag bara skulle handla någonting i en affär, så jag som Sofia är så här, ja tack, och man kanske ler lite mot kassörskan eller sådär, men Saga gör ju inte det. Så att jag provade att gå ut och göra så när jag mötte andra människor. Och det som var, dels var det otroligt intressant att se vilket, vad svårt det var i mig, alltså vad djupt det sitter att vara liksom till mötesgående mot andra människor. Och dels var det jobbigt att ta att andra människor, man såg liksom att deras blick dog på något sätt när man inte spelar med i det här vanliga sociala spelet. Har du någon förnimmelse för vad det är som kommer ut av det? Ja, vi kan ju inte lova att hon ska komma tillbaka. Hon kan ju vara död. Hon blev fångad på film för 8 timmar sedan. Ja. Alla människor lever 8 timmar innan de dör. 30% av dem som försvinner kommer aldrig tillbaka. Och sen att det känns som att Saga Norén använder en helt annan del av hjärnan än vad jag gör. Som Sofia. Så att det är... Och jag är verkligen inte smart på det sättet som Saga är smart. Men jag är verkligen varandras motsatser. Så ja, väldigt spännande. Vi måste ha en husrannsakningsorder, har du inte läst på? Får kolla blodet i sovrummet fram. Det är inte den ni söker. Saga Norén, länskrim Malmö. Då har världen syn. Jag kommer hitta dig. Universum. Som gör att det finns en ganska stor frihet i gestaltningen. Jag har kun fått goda reaktioner från politigården inne i København. Att skapa situationer som gör att man fastnar i det. A trained killer on a sinister mission to bring terror to society and bomb democracy as we know it. Who will win the fatal race? Let's go! The Bridge.